Start nummer 6. Lotta Hennemansson från Karlskoga med Indra. Det är det inte. Vem är det där då? 7. Lisa Karlgren från Karlskoga med Garm. Tunne! Bra! Kom igen då! Tunne! Bra! Hoppa! Kom igen då! Kom igen då! Gunga! Stanna! Rörsön! Hopp! Hopp! Tunnel! Bra! Hopp! Hopp! Kom igen! Hopp! Tiden 40:10 och 0 hinder fel. Då tar vi start med 8.